försvinner. Där du brukar ha den. Jag har satt upp en krok till dig där nu så att du kan hänga din väska eller soppåse, vilket du vill. Ja, nu är vi färdiga här vid gränsen mellan Tyskland och Frankrike. Vi står ju här vid i ett slussområde. Det är helt okej, vad heter det? Camping Car Park. Och jag ska säga det att den här platsen så är det några som har skrivit att det går inte att tumma sopor och sånt, och det stämmer inte. Det folk gör det är att de missar att det är en byggnad där som ser som man misstar liksom. Man tror kanske att det är något annat, men det är faktiskt så. Går man fram till dörren så är det en kod där, och det står en skylt också att det är för ställplatsens gäster, och där inne så är alla soptunnor. Grejen är att flaskbehållarna är på utsidan, så folk tror att det bara går att slänga flaskor och ingenting annat. Men så är det inte. Carola var skarpögd och hon såg att det var soprum där. Vi ska åka bort och tumma gråvatten nu. Färskvatten går inte att tanka här. Det är avstängt av någon anledning som jag inte har en aning om. Det står bara skyltar avstängt. Ja, enligt de som skriver så har det varit länge så. Och det är ju lite konstigt. Så är det inte vanligtvis på de här camping car park-ställen. Men vi ska köra dit och tumma gråvatten, och så ska jag tumma toan samtidigt. Och sen så åker vi vidare helt enkelt. Så nu ska vi åka ut härifrån, och vi har tömt toan och gråvatten. Vi ska ju åka till Doyle då. Eller jag vet inte. Nej, vad heter det? Doll. Jag vet inte. Dolle. Doll. Inte Dolme heter det inte, va? Nej, tyvärr. Nu har min telefon hängt sig. Det är bra. Jag tappade den i golvet en gång. Men det är inte därför den har hängt sig. Det vet man inte. Nu ska vi åka tillbaka till Tyskland. Nu får jag stänga av inspelningen, för nu har telefonen hängt sig. Den kan komma någorlunda rakt till. Det är ju lurigt när man öppnar fönstret, vet du. Man står så här snett. Får man hela bilen full med vatten. 27. Ja. Så. Välkommen ut. Vi fick komma ut. smart. Lite trångt är det faktiskt här, ja. Men bredare så här blir man väl inte mycket i alla fall. Ja, då ska vi åka över till Tyskland igen, och sen bit ner längs Tyskland och sen in i Frankrike igen. Vi åker ner till Mulhouse. Vi har dessutom satt på Angel Morts dekaler. En på varje sida och en där bak. Angel Morts. Döda vinkeln. Döda vinkeln. Dekaler. Och de är inte så kul, de dekalerna. Det ser för jävligt ut. Men vi får slänga bort dem sen när vi inte ska ha dem. Så vi inte får fula märken efter dem. Det är ju lite så på sådana här platser. Man ser ju här är ju en vinodling med en gammal ruin uppe på vinodlingen. Och här är McDonalds och affärer och lite av varje. Så att här är ju garanterat en hel del folk på sommaren. Längs med kanalen här så var det jättefina promenadstråk och cykelslingor och sånt där läste vi. Här är också parkering i husbil. Om du vill vara kvar i Tyskland kanske. Det är lite, ska jag väl säga, det är lite rått nu. Det är kallt alltså. Mina fingrar fryser för ingenting, så att jag kan inte göra någonting utan vantar. Det är svinkallt. Det är kolonilott. Jäklar vad bröter de hade på varenda lott. Det hade inte gjort något. Det räcker att det är 5 grader varmare så blir allting mycket, mycket behagligare och lättare alltså. Det är 3 nu. Ja. 7-8 grader så är det en jävla skillnad. Man ser hur molnen ligger tungt uppe på bergskammarna där uppe. Det är olika
färger. Det är grönt här framme och så blir det gråare och gråare och sen blir det lite blått nästan. Blågrått. Ser ju där uppe i hörnet, där ser man ju det är massa snö där uppe. Ja. Och så precis under molnet där ser man att bergen går vidare upp och så är det som skidbackar där uppe. Ja. Där ser det ut som det är terrasseringar. Ser det ser ut Ja. som Spanien. Ja. Kanske är någon typ av terrassering. Kanske har varit Gamla terrasseringar. vin där. Eller äpplen. Du får ta det du får resten. Det måste vara någon som har gått sönder igen. Ska ställa ur Nu det. killar i min näsa. Här delar ju sig åt alla möjliga håll. Basel kan man åka här. Det är dit vi ska. Mot Basel. Bad Krossingen, Hausen, Hartheim, Feldrich. Kirch. Basel, det är ju in i Schweiz det. Där har jag åkt in en gång. Där köpte man vignett till motorvägarna i Schweiz. Ja, nu har vi hamnat i världens trafikstopp. Det är totalstopp. Och innan vi förstod vad det var så såg vi långtradaren som hade parkerat längs, alltså in på rastplatser eller vad heter det, långtradarstopp då. Men bilarna stod ju ut på motorvägen och en bra bit efter också. Så först tänkte jag det har väl med att de inte får köra efter en viss tid eftersom det är lördag. Men nu har vi hamnat lite längre fram och nu förstår vi också då varför det är så här. Och vi kollade på GPSen, det står att det ska vara stopp men det står 15 kilometer, alltså det stod att det var längre fram än vad det är nu. Det är tur att man har en husbil i sådana här lägen alltså. Jag satt och kollade på Garmin-GPSen också. Det är mängder med sådana här trianglar, alltså varningstrianglar på vägen dit vi ska. Och så är det väldigt mycket runt omkring. Och när man klickar på dem, det är som en sån här bil som slirar sig. Då står det farligt väglag. Och det snöar här nu, så förmodligen är det struligt med snöfallet som är runt omkring här. Ja, man kan ju se vad det står här. Farliga vägförhållanden, farligt väder, vägarbete. Det är alltihopa här framöver. Och så är det olika fördröjningar. Fördröjning 50 minuter här. Och så är det fördröjning, farligt väder. Farliga vägförhållanden, hela jävla vägen. Farlig väder, farliga vägförhållanden. Och vi har 15,7 mil kvar. Och vi ska ut till den där historiska staden Dole, eller vad det nu heter. Och jag vill hemskt gärna dit. Fast det är klart, det är inte så kul när det snöar som fan. Men vi ska dit och se hur det ser ut. Det finns en bra parkering för husbilar. Inga faciliteter överhuvudtaget, men en bra parkering. Alla skriver att det är bra där, så vi tänkte vi åker dit. Det var en kaffe beställd. Mm. Beställa någonstans. Mm. Kom ihåg att han står där om du kör. Carola har googlat lite och det är ett område längre fram som heter Belfort. Där det är extremt väder. Alltså en vädervarning för extremväder. Det snöar ju här, men det snöar inte på något sätt. Får jag komma förbi där innan du trycker ut mig? Men det här är ju inget konstigt, även om det snöar mycket. Men det kan ju hända att det är så att det snöar något fruktansvärt där borta. Och då kan det ju bli problem i trafiken. Så vi vet inte om det är det handlar om. Ärligt talat förstår jag inte riktigt. Vi ska nog in allihopa här, va? Det är så det blir. De har ju stoppat dem. Ja, det går ihop där. Nu passar de på här bilarna. Full fart. Här står ju tror jag chaufförerna och pratar med varandra. Kolla den här vita, han vet inte riktigt vad ska jag gå ut? Ska jag gå ut? De står ju parkerade här. Jag vet inte riktigt varför kör inte de av då? Får de inte köra av? Nej, det kan vara så att de inte får köra nu, vet du. Oj, vad de är nära varandra. Ja, kolla han bakom oss som ska tränga sig emellan. Nu kommer han. Det
swishar inte på. Nej, men han får välja vad han ska vara. Men där menar jag. Ja. Måste han köra i mitten? Varför åker inte de Man ser långtradarna som står här, de har packat ihop sig så de har bara liksom inte ens en halv meter mellan bilarna. Så jädra packat alltså med långtradare. Jag undrar hur många mil det har varit så här nu. Jag har inte kommit någon vart så det går så långt tror jag. Nej, det har vi i och för sig inte. Men... Det stod att vi ska om 2,7 kilometer ska vi svänga av. Det är väl där de leder om. Ska vi chansa att köra en bit där? För här tar du stopp nu. Men varför jämtar han? Ja, det är lite anmärkningsvärt. Alltså det här är ju en jättestor Europaled genom Frankrike som helt plötsligt bara stängs. Eftersom vi inte har något svar så vet man. Ja, man undrar ju. Det snöar ju inte så mycket nu så att man tänker oväder. Det är väldigt märkligt alltså. Och här knyter det ihop. Här kommer vi inte förbi. Ja? Jo, det tror jag kanske. Jo, det gör vi. Men... Ja, vad smalt det känns när man kommer så här. Och så har muren rasat där med. Ser du det? Jag ser det. Det är någon som har kört på så nu kommer vi köra på den tror jag. Nej. Jag vill inte köra på den jävla stenen. Jag vill klara det. Vi missar. Tog de en eller betalade han? Jag såg fan inte. Han tar korten. Han håller emot den. Och så är det så jävla långt ner. Jag kommer aldrig åt det. Ja, uppe där då. Ja, det är så högt upp. Det är för långtradarna det. Jo, det går nog. Ska vi se. Vad är det? Sticker man in kortet där va? 7,80 kostar det. Funkar. Funkar det inte? Jag provar igen eller? Eller är det en skanner? Här. Det är Visa står det. Någon accepterar står det. Ja, jag får ta ett annat kort där. Vi provar ett annat kort här. Det är lugnt. Ja. Jag får lägga i den så att det rullar ner. Det funkar det tror jag. Ja, nu funkar det. Det var ju värdelöst att inte det Men funkar. så är det ganska ofta har jag märkt på de här. Att vissa funkar och vissa funkar inte. Nästa gång kan det vara tvärtom. Det andra kortet som funkar. Älskling, det funkar inte våra kort. Vårt gemensamma kort. Men det var bra. Ja, det var bra. Ja. Lite billigare för dem. Ja. Fan inte på tiden. Här står de också parkerade på rad i 3 lager. Släpper det nu tror du alltihopa? Ja, det tror jag. Nu lägger de om oss. Nu får vi räkna om då. Det har vi gjort. 300 meter ska vi till höger. Jag vet fortfarande inte varför det var trafikstockning. Det är här vi kör av. Ja, Som tänder. ja, just det. Det är ju för fan, vägen är avstängd här. Det är det som har ställt till hela jävla skiten. Men de står ju parkerade hela vägen. Ja, men jag tror att söndagar får de inte köra, sen så är det någon viss tid. Ska vi av här nu då? Varför kör en del bilar Nej, det vidare? vet jag inte. Jag kör av. Varför vinkar de? Jag vet inte. Vi vinkar in här. Blir det allt för jävligt så kan vi alltid stanna du och jag och bara friparkera någonstans. Ja, nu har vi kommit av motorvägen och hamnat i ett lite mer vintrigt landskap kan man väl säga. Kladdigt. Och kladdigt och sådana här goa, hårda knugglor var det i början. Nu är det lite bättre väg här faktiskt. Det är 2 grader varmt. Sväng höger till Ridi Alsace, det är 22. 3,5 ton står det där. Ja, det kan vi inte bry oss om. Nej, det kan vi inte Det bry är oss bara om. genom byn säkert. Och det lustiga var ju att när vi svängde av nu, där stod polisen och dirigerade tillbaka Fortsätt på D22 i 1 kilometer. långtradarna motsatta riktningen som vi kom ifrån. Jag fattade ingenting och så trodde jag han skulle stoppa oss också, men då släppte han förbi så det var precis som att Det är bara vi som... det är klart det står 3,5 ton här så det är därför de inte får köra långtradarna denna vägen.
De är lite igenom långtradarna här. Så men hur de ska hitta rätt väg, det fattar jag Eller om inte. det bara var långtradarna de ledde av och alla andra fick åka rakt Ja, fram. ja. Men då hade vi kunnat fortsätta rakt fram kanske då, på motorvägen. Ja, men det här är ju spännande också. det spelar Små ingen fina roll. samhällen i vintrigt landskap. Det här är gratis i alla fall. Kolla där, Ja. gulligt. En Porsche Cayenne. 7,750 euro kostar den första biten där. Och den skulle vi ju fan inte betalat för. Den skulle vi haft pengar för. Ja, precis. För att vi... Men det här tycker jag är Det spännande. här är lite som Om 200 Tyskland. meter, sväng vänster. Eller Frankrike. Fast vi har aldrig sett Frankrike så här snöigt eller? Eller jag har aldrig gjort. Nej, det har inte jag heller. Det har inte jag heller. Ja, men det är kul. Det är bra att du är positiv. Ja, framkommer man Där ju står det alltid. Belfort. Ska han skotta hela Sväng trottoaren? Då hade han att göra. Du förstår vad blött. Nu ska vi till vänster. Det var bra det, för den högra vägen såg inte rolig ut. Där var det ved. Hur långt blev det nu då? 17 mil? 17 mil kvar. Fortsätt på D31 i 1,5 kilometer. Satan, hur långt har vi åkt då? Inte Undrar långt. vad det stod innan, det glömde jag Det kolla. var ju 22 mil eller vad det var va? Men vi har ju inte åkt någonstans. Vi har ju bara stått still. Ja. Vi åker vidare. Vi ska ta och köra in på en rastplats här. Det är dags att ta en fika och få hundarna att få sträcka på sig lite. Får hoppas att vi inte slåss med långtradare, men det ser inte så ut. Det verkar inte som de har släppt in långtradare på denna sträckan. Det är ju väl långtradare på vägen så här långt kanske. Ja, vi får vifta lite. Nu kom den andra husbilen efter. Oj, vad det var skumpigt här. Ja, det är spännande att se vad det blir av det här. Det är så konstigt alltihopa. Det är poliser på varenda avtagsväg alltså. Och stoppa långtradare. Här är också poliser. Det är kö. Ja, men vad fan, vi kommer ju inte ens av. Det är en stor husbil var det som låg bakom oss. Vad fan. Det är någon som håller på och vänder där. Ser du? Kommer inte polisen heller av eller vad? Som håller på och vänder. Ja. Här är lite moddigt här. Är det därför bilarna inte kör in här kanske? Man får inte köra in där. Det är enkelriktat. Nu tutar han här bakom husbilen. De är goa en del människor. Vet du. Han tror väl inte att det är stopp bara för skojs skull eller? Ja, de stannar ju där framme. Han stannar och klev ur. Varför gör de det? Ja. Varför åker de inte bara? Varför åker de inte bara? Han stannade mitt i vägen och tänkte kliva ur. Det var så det var. Varför gjorde han det? Kommer man inte förbi där eller? Man får inte stå här och det var enkelriktat där. Men tradarna har ju stannat mitt i vägen. Ja. Nej, det har de inte. Men de här stoppar ju till det nu eftersom de stannar här allihopa. Nu kan ju inte vi stanna här. Vi kommer inte förbi där eller? Vänta nu för att se vad de här gör. Lugna dig. De parkerar där. Om 300 meter. I rondellen tar du den tredje avfarten. Nu försöker vi Om få 300 meter. långtradarna I rondellen här tar du andra flytta avfarten in sig på så att infart vi A36 kommer mot Paris. förbi Lyon. här. Vägen är avstängd längre fram. Omdirigerar via. Om 300 meter, ta tredje avfarten i rondellen. De var glada allihop. Ja, att de kunde hjälpa till. Fan, de får inte ställa sig så.
kan inte ställa oss här. Kan inte ställa oss. Kanske ska akta oss för att köra för... Kanske där det finns en bensinstation borde det ju gå. Ja, det är ju det att du ser ju packat in med långtradare. Brant nedförsbacke längre fram. Polisen skiter fullständigt i att de stod. Ja, de får inte Det står åka. massa husbilar där. Har vi fast här nu? Skojar du eller? Nej, det kan vi inte bli. De har varit glad finnarna. Det kommer vi iväg alltså. Ja, det är inte sant. Men de kan inte parkera här. Då får de väl för fan köra runt ett varv då. Nu fick jag gå ut och dirigera 3 stycken långtradare. De stod precis vid utfarten. Först fick vi dirigera 3 andra tradare så att de flyttade sig åt sidan. De var spanjorer, så som tur var kunde vi göra... Försbacke 5%. Ja, så kunde vi göra dem... göra oss förstådda lite på spanska där. Så jag fick faktiskt 3 långtradare att köra åt sidan. Det är hårt. Och sen blev det 3 långtradare till som vi fick be att flytta på sig. Det är helt sjukt det här alltså. Vägen är avstängd längre fram. Omdirigera via. Är den avstängd längre fram? Ja, där vi stod i morse var inte en gnutta snö. Jag trodde jag inte att vi skulle få se idag. Nej, det har fallit jättemycket snö. Ja, men vi tar oss framåt än så länge i alla fall. Om 3 kilometer, ta avfarten mot av 36. Men då är vi tillbaka 36. Jag vet inte vilken det är som pratar. Kolla långtradarna här nere. Hela vägen på andra sidan står de. Ja, trist. Ja, det får man säga. Men jag vet inte om det beror på att de måste stå still eller om det beror på snöväder. Jag vet fan, jag tror det är för att de måste stå still. De får inte köra Han nu. sa ju den spanjoren där att vi får inte köra ut så. Nej. Hela mellersta Europa är bara ett stort snöväder. Kolla, fint det. Ja. Saga. Jag tror att det syns om ni ser till vänster alla långtradare som står längs med vägen på motsatta körriktningen. Flera kilometer står det bara långtradare efter långtradare och de står som ett tåg. Tätt till varandra. Vi har snart åkt i 3, 4, 5 minuter och det har inte tagit slut ännu. Det är helt sjukt. Jag har aldrig varit med om något liknande. Aldrig. Det tar inte slut. Vi har så mycket snö fram på lyktorna så att de lyser inte som de ska. Vi måste åka in och göra rent lyktorna, tror jag. Helt sjukt, det bara fortsätter med långtradare. Ha? Tänk när alla ska igång sen. Paus. Ja, alla de här vägtullarna det de ska igenom. Andra hållet där vi körde in det här. Ja, men så här mycket har det inte varit. Det du stod bakom oss. Ja, du menar så. Ja. Men du ser, det tar... Jag vet inte var det tar slut någonstans. Helt jävligt. Det bara fortsätter. Va? Kan du tänka dig? Det är många nationaliteter som står på den sidan där. Eller? Undrar om det är man... Nu är vi snart i Dole. Eller det tar aldrig slut. Nej, det tar inte slut.
Det bara fortsätter. Det bara fortsätter. Och alla trader i hela världen står här. Det är tomt på den här vägen där vi åker. Det fortsätter. Jag drar åt skogen. Är det Guinness rekord han försöker med? Det är någon enstaka personbil bara. Ja. Man har gått och lagt sig där i körsvart. Jag funderar på att stänga av kameran nu för det tar ju inte slut. Kommer det på ljusen? Nej, det står där. Det står nog och stoppar det. Resten kanske är slut här. Det står och stoppar. Ja, här är vändan. Här tog det slut. Stoppar jag alla tradare där, vet du. Jävlar. Jag vill vänta tills du slår av lyset, tror jag. Framme i Dole. Eller något. Eller något. Ja, alltså jag kan inte uttala det. Jag vet inte vad det är. Dull. Dole. Jag såg inte mycket av den här stan när vi körde in nu kan jag säga. Men nu är vi i alla fall framme. Dagens etapp så är jag världen sån liten. En Rickard special portwhisky. Det ska bli jäkligt gott. Och så en bira också. Vilket jävla väder vi har haft idag alltså. När vi lämnade gränsen där mellan Frankrike och Tyskland så var det ju barmark. Blåste som fan på natten och regnade. Sen när vi lämnade så var det ju faktiskt uppehåll. Och så kommer vi in i det jävla snövädret. Alltså det har snöat precis hela dagen. Vi har åkt 20 mil och vi startade vid 10:30 kanske eller något. Ja, någonting sånt. Och nu är klockan, ja, hon är 18:30. Vi kommer fram vid 6-tiden alltså. Så det har tagit 7 timmar i alla fall. Drygt 7 timmar att åka 20 mil. Och då stod vi ju still på motorvägen också. Helt jävligt. Vilken resa. Och här i Dol är det ingen snö överhuvudtaget. Det småregnar pyttelite gjorde det. Och så är det väl ett par plusgrader kanske. Det kändes som det var ett helt annat väder när vi kom ut. Jag tror det ska vara lika imorgon. Ja. Om vi tur så kan vi promenera in i Dol en sväng imorgon. Ja. Du kan. Ni har ju sett vilket väder det var på vägen hit. Alltså det var svårt att förstå. De var söta de här små glasen alltså. Ha? Så jäkla söta. Här är en liten. Här är en liten. Som har fått en liten pinne. Var det gott? Var det gott med pinne? Ja. Du ska inte gå dit nu. Du får hålla det här. Men det är en liten. Ja. Nej, det får jag inte. Jag får inte hålla det. Jag får inte hålla det. Nej. Jag får inte hålla det. Ja, jag vet. Jag tog det. Ja. Jävla mig. Hur kan du göra så mot mig? Lyft upp mig i luften. Ja. Det var gott. Det här är alltså sånt som ska vara tillsammans med kycklingen och såsen. Jag tänkte att det är gott med lite grönsaker i. Som ni la märke till igår, vilket jädra ruskväder det var. Alltså det är nästan svårt att beskriva skillnaden idag gentemot igår. Jag menar, vi åkte igenom, inte snöstorm, men hård vind och jäkligt mycket snö. Och, det var kaos på motorvägen skulle man nog kunna säga. Riktigt eländigt.
Och idag har vi varit ute och promenerat här i Dol. Jag vet inte hur man... Är det någon som vet hur man uttalar det här? Dole? Vilken vacker stad. Alltså, man måste ju gilla den här typen av arkitektur, byggnader och det här genuint gamla. Och det gör jag och Karo, vi älskar det. Ja, det var så fantastiskt att promenera där inne. Det är söndag idag så det mesta är ju stängt. Det fanns några kebaberier och sådär öppet, men annars så var det ganska stängt. Så det är klart, på sommaren här så är det ruljans, det förstår man ju. Så åker man förbi här på sommaren eller lite senare på våren, då ska man ju definitivt åka till den här staden. Fantastiskt fint. Och så man kan lite kanaler och vattnet och det där inne. Oväntat måste jag säga. Oväntat. Nu ska vi åka vidare söderut. Vi har ingenting bokat bestämt, men vi vill ha en ställplats med faciliteter som vatten och tömning och ström och hela skiten. Så det siktar vi på nu. Solen har kommit fram också. Helt underbart. Men alltså, herregud, det är nästan som man blir religiös när man kommer in i en sån här kyrka. Och vad är fördelen med söndagar då? Jo, att då hamnar man på gudstjänst. Och vilken akustik det var där inne när de sjöng. Det var ju, jag fick ju hårresning alltså. Fy fan vilket gott ljud det var. Nu svär jag här, men det är utanför kyrkan. Nej, men det är därför jag inte kan bli religiös. Men det var en jäkla god känsla. Du sjöng så jäkla fint alltså.